dubbel... Fyra som gäller just nu. Ja, dubbel ingenting just nu. Så jag dubbel ingenting. Enkel sjua. Enkel sjua, det är inte bra när man ska avsluta med en dubbel. Vi går vidare i lokalen. Ja, här pågår ju biljard också. Det är Åbo derby. Joni versus Puffy. Derby, derby. Kvar till tävling. Vi måste ladda upp på rätt sätt.